Nej, sorry Louis. Om du hade sagt till tidigare hade jag kanske kunnat fixa, men jag är lite busy. Är det inte Lollo? Jag skiter om du är upptagen, jag måste ha mina pengar nu, sa jag. Vadå, är du Tiny Soprano eller? Vad sa du, slipsfitta? Vad gör du? Gå! Men jag! Ser du inte att vi står här? Kör runt, din jävla fitta! Men kör runt då, din jävla svartskalle! Fan, fattar du trögt eller? Eller måste jag snacka kamelspråk för att du ska fatta? Stick tillbaks till ditt jävla land innan fan dödar dig. Det är fint väder ute idag. Skulle du inte säga? Ja, jo. Du pratar mycket. Social intensivitet ligger just nu på 80%. Önskar du höja eller sänka? Sänkt till 20%. Social intensivitet sänkt till 20%. Inväntar kommando. Jag är hungrig. Jag är fortfarande så jävla liten. Jag borde fan döda dig.